Jag vill göra spelet lite tuffare att spela. Jag vill kunna minska hälsan på mig som spelare om det är så att kanonens laserstråle träffar mig. Så jag vill kunna från kanonens synvinkel kunna plocka ner hälsan för en spelare och ur spelarens synvinkel kunna helt enkelt visa upp min nya hälsa. Vi tar och hoppar till vår kodmiljö, för nu ska vi ta och fixa i det där. Om vi börjar med våran player controller så vill jag ju låta player controllern hantera textfältet, så jag säger using TM Pro för att kunna göra det där. Jag behöver deklarera den här health texten som jag ska ha, så public TMP text heter ju den komponenten och vi kan väl kalla det för health text. Så, nu har vi gjort oss en health text. Och i startfunktionen så kan vi väl säga att den här health texten punkt text till att börja med ska vara exempelvis current, eller vad ska man säga? Health text punkt text lika med health och hur mycket hälsa man nu har helt enkelt. Current health får den vara. Så, hur mycket är current health då? Ja, den kan vi väl berätta att int current health är lika med 100. Så vi börjar med 100 i hälsa. Så 100 har vi i hälsa och det är det som vi visar upp helt enkelt på den där. Så i update-funktionen, här vill jag ju att vi ska kunna säga det här med att hälsan är sig och så mycket. Så i update-funktionen så vill vi då fixa till det här med hälsan och jag vill ju om vi hoppar till våran enemy controller, om enemy träffar en player så ska den ju både säga att den träffade player men framförallt ska den då kanske minska hälsan för en player. Så hur gör vi det där? Spelaren är ju i spelaren och enemy är ju i enemy, så vi behöver i enemy säga att player controller, alltså den spelaren vi har, den har ju någonting som heter current health och den ska vi på något sätt minska, det är det vi vill komma åt så att säga. Men den här current health, den är ju som så mycket annat instängt i våran klass. Hur ska vi ta och göra för att få den här att bli nåbar för andra klasser? Det finns ett ord som vi kan använda för det där. Om vi säger public på den där. Public så syns ju variabeln för klassen. För att göra den nåbar för andra klasser så behöver vi deklarera den att vara public static. Så ordet static gör att den här variabeln blir tillgänglig även för andra klasser. Så nu så kan andra klasser ändra på den där världen. Men vi behöver ju fortfarande rita upp och berätta vad hälsan är just nu i alla fall. Så den här komponenten som visar upp vad hälsan är, den kopierar vi helt sonika och lägger till i våran update-funktion så att vi hela tiden får reda på vilken hälsa som gäller. Våran enemy controller kommer nu när den träffar våran player att minska i hälsan och som vi ser har vi inte längre något rött streck. Nu ska jag inte rita med rött streck, men under där har vi nu inte längre något rött streck på grund av att det här fältet är statiskt. Vi kan väl skriva ut en liten debuggutskrift som vi vet om
Förresten, vi struntar i det. Vi kommer att se det alldeles så tydligt i alla fall. Vi hoppar tillbaka till Unity och det jag har gjort är att jag har tagit alla mina kanoner och dragit ner dem lite grann i världen. Som det står just nu så är health 100 här uppe. Om vi träffas av en laserstråle. Får springa bort till någon laser och ställa mig alldeles framför. Den missar mig den också. Det verkar vara allt svårt. Det verkar vara svårt att bli träffad i det här spelet tycker jag. Där borde vi ha blivit träffade. Någonting kan vara lite fel här. Då ska vi se här. Våran canvas. Vi går in i våran canvas. Ändrar health 100 till health x, y, z istället. För det är ju någonting sånt där som det kommer oss. Eller så ser vi i alla fall om det är play-controllern eller något annat. Åh, vi har en play-controller. Vi har en player och player har, det känns som vi har, jajamensan, där. Våran health text är ju inte mappad så vi behöver naturligtvis mappa health texten till våran player. Så i vår canvas ligger health texten och vi drar health texten och släpper ner på våran health text för att på det sättet liksom dra ihop health texten med just värdet som vi har i spelet. Sparar och prövar igen. Health är 100. Det borde den vara. Om vi blir träffade av en kanon. Ja, väldigt vad långsamt kanonen. Jajamensan, nu ser vi. Hälsan åkte ner till 83. Ner på 24. Nu får du nästan göra mig av med lite kanoner för jag åker på ännu mera spö. 24 har vi i hälsa. Frågan är, kommer jag att träffa alla kanonerna före jag dör? Jajamensan, där är alla kanoner. Alla kanoner är borta och jag klarade mig med 24 kvar i hälsa. Det är jag nöjd med. Nästan bättre än vad jag hoppats på. Så på det sättet så kan vi få kanonerna att liksom skjuta tillbaka på oss. Och vi kan dessutom se hur mycket vi förlorar i hälsa under tiden som kanonerna håller på och skjuter på oss. Det här är början på ett spel. Det finns jättemycket andra saker vi kan bygga vidare det här spelet på. Om du har hängt med så kan jag väl tipsa lite grann om förändringar och förbättringar du kan tänkas göra. Istället för att spelaren spelar upp ljud och kanonen spelar upp ljud så hade det varit snyggare att ha en Empty, som vi kallar för en sound manager. Och den här sound managern är den som är ansvarig för alla ljud så att säga. Så att spelaren ber snarare sound managern att spela upp ett ljud. Kanonen ber sound managern att spela upp ett ljud. Skulle kunna ha ljud för, ja vi har ett ljud för när kanonen exploderar. Vi skulle kunna ha ett ljud för när spelaren skjuter. Kanske vill man ha zoner där man kan plocka upp hälsa exempelvis. Så skulle kunna ha ljud för det där. Kanonerna i sig kanske borde på något elektriskt sätt vibrera och låta lite grann. Just de här zonerna och plocka upp hälsa om kanske 30 HP hade varit rätt så kul. Sen skulle vi kunna ändra materialen naturligtvis på våran kanon så att den har blivit ännu mer blank och fin och så vidare. Det finns massvis med saker som vi kan tänka oss att bygga ut det här spelet med. Som det är just nu så är det ju dagsljus hela tiden. Kanske hade det varit kul att dra ner belysningen en aning och få det lite mer spooky så att säga. Det finns jättemånga saker som vi kan göra i det här spelet för att få det att bli roligare att spela det.
Kanske vill vi ha lite större stråla så att det är lättare att bli träffad. Kanske vill vi ha en collider på spelaren som är avsevärt större så att inte skotterna måste gå exakt i epicentrum av personen för att man ska bli skjuten och så vidare. Det finns jättemycket som man kan göra i det här spelet, men här har vi en bra grund i alla fall. Jag heter Christian, tack för mig, hej på Sveriges.